through it. Geocaching. Yeah. Monday, 4th of June. Okay. Are there at all? Står det nu då? Ja, jag har lagt fram. Jag leker lite med den idag. Spelar ett straff. Nu är vi nära. 2,92. Jag märker som vi är där nere. Vi är en sekund ifrån det. Kran, vad stod det mer? Kran kan ju vara näsa också.